Gråmanstorps kyrka uppfördes ursprungligen år 1160 av cisterciensermunkar från kloster en dryg mil åt sydost, och helgades då åt Jungfru Maria och kyrkan kallas därför också ibland för Sankta Maria kyrka. Munkarna hade hjälp av stenbyggare som tidigare varit verksamma vid domkyrkobygget i Lund. Sannolikt hade man då tagit över en hednisk kultplats Fynd man gjort under kyrkan tyder på att platsen använts som begravningsplats i alla fall under cirka 3000 år. I långhusportalernas relief Tympan tympanonfält, liksom i dopfunten finns stendetaljer som är så lika att man med stor säkerhet kan fastslå en koppling med domkyrkan. Enligt en sägen ska några munkar ha ridit från Herrevadet till Lund och imponerats av stenarbetarna i kryptan där bland annat av de figurer som enligt sagan sägs föreställa jätten Finn och dennes familj. Den till namnet okände stenmästaren i Gråmanstorp uppdrogs att skapa något lika vackert och försåg dopfunten med olika reliefer. Jag återkommer strax till dessa. Under 1400-talet försågs kyrkans innertak med kryssvalv och det kraftiga kyrktornet i väster tillkom. I det låga tornet finns en medeltida upphängningsanordning för kyrkklockorna. Lillklockan av malm utförde 1597 av tyska klockgjutare för kyrkan i Söndersborg på Als och kom troligen till Gråmanstorp som krigsbyte. Storklockan från 1599 är gjuten av Bochard Gelgeter och skänkt till kyrkan av Morgens stjärna den yngre. I fasaden kan vi se en tidigare fönsteröppning från romansk tid. Efter reformationen fick kyrkorummet nya inventarier, bland annat altaruppsats och predikstol. Flera av dessa skänktes av ätten gyllenstjärna på Bjersgård. Det tog även initiativ till en gravkammare för familjen under kyrkgolvet. Gravkoret som markeras av en minnessten mot väggen i sakristian nämns 1725 i ett brev från Margareta Sofia Gyllenstierna, men lär ha byggts åtskilliga år tidigare. En inventering har visat att det finns kistor från minst sena 1600-talet i gravkammaren. I vapenhusets väggar finns fyra gravstenar som togs upp från kyrkgolvet vid en renovering i början av 1900-talet. Här står också en senmedeltida ekdörr som man tror har suttit i den romanska sydportalen. Altaruppsatsen från 1768 är snidad av bildhuggaren Johan Ullberg. Den centrala oljemålningen som utfördes utförd av en okänd konstnär föreställer Kristus i Getsemane som i sin dödsångest får kraft av en ängel. Altaruppsatsen som restaurerades senast 1971 skänktes till kyrkan av Nils Gyllenstierna och dennes maka och lär ersatt en altaruppsats från 1590. Gyllenstiernas och makan Ehrenborgs vapensköldar finns på altaruppsatsen. Johan Ullberg har även år 1762 skapat predikstolen, som då ersatte en äldre predikstol med ljudtak. Dopfunten från 1100-talet har många skulpterade figurer, bland annat en man med styrkebälte som är märkligt lik jätten Finn i kryptan till Lunds domkyrka. Dopfatet tillverkades 1652 är märkt med initialerna ILGS och FM vilket kan betyda att fatet är skänkt till minne av Ingeborg Laxman Gyllenstierna som dog 1617 bara tio år gammal, och som fick sin vila i gravkoret. Förmodligen var hon döpt i dopfunten och kanske lämnade föräldrarna över dopfatet till kyrkan som ett minne efter dottern. Triumfkrucifixet är från medeltiden men målades om i början av 1700-talet. Den var länge undanstoppad och bortglömd innan den återfick sin plats i kyrkan i början av 1900-talet. Knappt 50 år senare fick den åter sin ursprungliga placering i triumfbågen. En bevingad ängel från 1700-talet är skuren i björk av Tue Falk, som var skulptör, utbildad i Köpenhamn men även klockare i Hasslöv i Halland, där en liknande ängel hänger. Lopängen låg undanlagd i en bod innan den togs fram och konserverades på 1940-talet. Kyrkans orgel byggd 1938 av Mårtenssons Orgelfabrik i Lund har 23 stämmor fördelade på två manualer och pedal. Spelbordet till den föregående orgeln finns integrerad i den gamla orgelfasaden som ritades av arkitekt V. Klein och hör till en orgel som tillverkades 1865 av Lundahl och Olsen.